Zombie apocalypse. Alltså, men jag... Boom, tjena, hej. Vi ska testa Estrellas med smak och creamy sriracha. Vadå, alltså du ser som du sa något ord framför. Estrella med smak och creamy sriracha, inte chips. Utan vi ska smaka Estrella. Men alla vet inte vad Estrella är. Det kan alla, vet. Fast, ärligt talat, enligt svensk lagstiftning så måste de skriva vad det är för någonting. Ja. De måste skriva chips. Det står friterade potatischips. Ja, så lite med text. Smak av chilipeppar, ja, vitlök och majonnäs. Men hade man glasögon på sig så hade man kunnat se det bättre. Det är faktiskt ändå intressant. Men det är... Ja, det är ändå intressant faktiskt. För att du måste ha något som heter beteckning. Mattningen. Nu flippar vi ut här. Så nu smakar vi. Det är krispgaranti. Jag gillar påsen. Bara schyssta snacks. Nej, det är så snygg, så billig. Nej, det är så nice. Nej, men det är så billig. Det är lite här från Bill Gates. Billig Gates. Det är nice påse. Ja, men det är inte en sån påse som man kommer att bli mer påsad i. Men det är så snibbigt. Nej, det är en naturvänlig påse. Vad var den? Vänlig. Men nej. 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 Vänlig. Ja. Nej, något så vänlig. Jag går till Ramlösa med min vänliga snälltåg. Alltså det luktar jättekonstigt. Först luktar chilla, det äckligt, där är slut. Och sen luktar det äckligt och sen blir det gott. Det luktar äckligt, äckligt och sen gott. Ja. Det här luktar lite ketchup kanske. Jag får testa. Kolla, den vill jag också lägga. Ja, men... Nej. Nej. Jo, sweet chili sauce. Som du går och snurrar. Nej. Sweet chili sauce. Alltså jag kan säga att ingen gång av de 4-5 gångerna luktade det gott. Jo, men sweet chili sauce. John Fager. Du snöter på fan påsen. Ja, tänkte. Titta på sådana genomskinliga chips. De luktar äckligt. Nej. De var inte genomskinliga. Va? Men, ja. Vilken konstig. Industri. Vilken konstig. En kemisk. Nej. Nej. Oh, de var starka så in i helvete! Vad skit. Alltså med majonnäsen i... Vad fan är det? Majonnäs? Ja. Och majonnäsen? Ja, det är den som är äcklig. Det är starka i chilin och det äckliga är majonnäsen. Men är det majonnäsen? Ja. Chili, peppar, vitlök. Är de inte goda? Alltså det här var ju jättestarka ju. Nej. Åh, oh, nej. Men inte goda ju, varför sa han? Det är att det är chips som är äckliga. Ja. Det är ingen som kommer tycka att man är goda. Säg inte att du kommer göra det. Vet du, ljug. Det är ungefär som säger sitt att med och ljug inte. Jag tycker att han heter det. Som barn. Nej. Nej. Men lite för friterade bara. Lite för flottiga. Det är det som är problemet. Okej, jag ska utmana mig själv. Jag ska göra en stampe special. Trots att jag känner sig för två chips. Men det smakar creamy. Är det en stampe special? Det smakar ju creamy sriracha. Sriracha. Ja. Det är lite som när man äter sushi. Jag får lite sånt. Nu är de med stark sås på. Mm. Men okej, jag får inte kanske upp om det finns andra chips jag har valt. Nej. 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 Ja. Inga mellochips. Nej. Alltså jag ska inte använda ordet äva, men jag kan säga att det är väldigt långt ner på att kolla rysningarna. De är väldigt långt ner på inte goda skala. Men det är för att du inte tycker om majonnäs heller. Ja, fast den var ju... Men du tycker inte om majonnäs. Och du tycker inte om majonnäs. Mm. Nej. Så då tycker ni inte om chipsen heller. Fast, alltså, fast det är inte den smaken som är en över. Jag tänkte det är svårt att sätta en sån smak på chips som ändå skulle vara så att man inte tycker de är goda. Det är mer så jag föredrar inte den. It's like, you know, the 18 plus. Man kan säga så att jag föredrar inte den, men det är ändå nice oavsett hur jag gör det. Så ska det vara med chips. Alltså det är inte min favoritchips, men det är chips och det är ändå gott. Ett chips kan ju aldrig vara egentligen inte gott. Jo. Det är omöjligt, ja. Nej. Ja, men de har gjort chipset fel. Ja, men liksom Storbritannien som gillar de här... Vinagre. Och vinagrechips. Ja, det finns undantag. Det finns undantag. Det finns vinagre är så jävla äckliga chips. Det är precis som man har råkat. Vinagrechips har man råkat göra. Sen de bara, oh, we like it over here. Nej, så pratar de inte. Men...
Det kan man inte ha gjort ölchips eller vinchips. Men det är någon som vi har testat. Ja, vi har ju testat någon sorts liknande som typ ölchips liknande som heter någon sånt där med sån brew. Ja, men det var väl att de var... Jag vet inte, var inte god ändå. Mat skit. Jag tyckte ändå de var helt okej. Lakritschips har smakat. Kolachips vet jag inte vad det kan. Lakritschips? Det var inte gott. Det var inte gott. Det smakar. Det var inte gott. Men i alla fall. Jag kan äta dem här. Okej, ja men det är bra. Du får äta dem. Jag ska inte ha dem idag. Estrella, ni får skämmas. Alltså jag tror Estrella ligger i topp av att göra chipsorter som inte är bra. Jag är OLV och Estrella, men det är inte så många andra. Men sen är det många av de här mindre som också gör så jävla så Gotlandchips. Tror jag vi hade gjort hur många som helst som var så. Men genom flera år har sån schalottenlök, vårlök, ramslök. Alltså lök funkar, men inte alltså vad fan. Men det är ju du, gillar inte lök. Ja men vadå, jag älskar grillchips ju. Jag älskar grillchips ju. Det är ju lökchips. Nej, pass, sorry. Så bara för det så får ni tumma upp videon och skriva en kommentar och prenumerera och sprida kärlek och ät inte. Jo. Ät dem om ni vill. Men ni kan prova dem. Men gärna om ni vill.